Hejsan, jag heter Martin Stengård, även kallas Pappa Lito, och jag jobbar inom cybersäkerhet som specialist. Och jag är en snäll och laglig hackare. Och det här är min son Sigge. Ja, jag är 16 år. Även kallas Sigelito ute på nätet. Jag är en hyfsat känd online-spelare och streamare på Twitch. Den här presentationen kommer ju handla mestadels om mig och Och resa jag. som familj. Ja, Ja, yes. och hur vi har hanterat Livet med Duchenne. Ja. Yes. Men först en liten varning. Det kan komma att visas lättklädda bilder, så känsliga varnare, nej, känsliga Känsliga tittare tittare varnas. varnas. Så. Ja, jag har ju två ovanliga sjukdomar. Den ena heter Beckwith-Wiedemann och den andra heter Duchennes muskeldystrofi. Duchenne är orsaken till att jag sitter i rullstol och det är en väldigt allvarlig sjukdom som bryter ner alla mina muskler i kroppen. En del med sjukdomen blir svaga i tidig ålder och vissa i övre tonåren. Ja, jag satte mig permanent i rullstol för cirka 3 år sedan och ja, aerosolen är mina ben. Så att jag kan utforska och göra det jag vill göra. Jag kan ju fortfarande stå och gå med hjälp, men mina muskler är svaga. Varje dag äter jag många olika mediciner för att hålla min kropp och muskler och skelett så bra som möjligt. Duchennes muskeldystrofi är en obotlig och även dödlig sjukdom. Men nu en liten paus med lite roliga saker. Ni ska få en liten titt på hur min vardag kan se ut. Så jag har ju börjat få gråstarr i ögonen på grund av den höga dosen kortison jag äter dagligen. Det är ju vanligt med killar med Duchenne och en operation är ofta okomplicerad. Jag står regelbundet med en rollator vid min dator för att belasta mitt skelett. Än så länge har jag gjort 4 behandlingar för att stärka mitt skelett och vid varje behandling brukar jag vara på sjukhuset i 4 dagar. Men den senaste har jag inte behövt vara inne på sjukhuset Nej, du riktigt. kunde du vara hemma med mig. Att övervaka och kontrollera mitt hjärta regelbundet är väldigt viktigt. Det är för att hitta förändringar och försämringar av hjärtat. Jag går på löpband för min ben, skelett och lungor. Det är superviktigt att hålla igång kroppen helt enkelt. Ja. Jag använder också en andningspipa eller peppflöjt som det kallas, med motstånd för att hålla lungorna aktiva. Och på längre sjukhusbesök så finns alltid en gaming-laptop med. Ja. Och ibland så har det varit så att du har streamat från sjukhuset också. Bara för att visa att det går. Jag har också tränat i varmbassäng i nästan 13 år. Min pappa och jag har nog besökt bassängen över 400 gånger. Men det är slut med det. Ja. Det är lite tråkigt men ändå ganska skönt. Ja. Sigges diagnos har ju format honom och hans liv på otroligt många olika sätt. Redan i tidig ålder så isolerade Sigge sig och hade väldigt, väldigt få vänner och ännu färre kom på besök hem till honom. Det enda som har existerat i stort sett det är ju att vara hemma med familjen, i skolan eller på habiliteringen eller sjukhuset. Så det här mynnade ut i att när Sigge var runt 9-10 år så fick du ytterligare tilläggsdiagnoser
och det var social fobi och OCD. Och den sociala fobin har ju varit den som har varit otroligt jobbig, att inte våga vara ute själv eller ens träffa andra människor, utan att det blir panikattacker utav det. Och de här tilläggsdiagnoserna beror ju på att Sigge har blivit tvingad till att gå på alla de här heter det, läkarbesöken, där alla läkare och vuxna har bara sagt åt Sigge vad han ska göra hela tiden. Så det, du har aldrig haft kontroll över ditt eget liv, utan det är vi vuxna runt omkring som bestämmer. Några år senare, när Sigge var runt 11 år, så började han fråga om sin sjukdom blev känd. Han fick ju svar från oss föräldrar, och du förstår ju väldigt snabbt hur allvarlig sjukdomen är och att den är dödlig. Och jag och min fru Therese, Sigges mamma, vi trodde att vi hade koll på i stort sett allting, men vi hade kontroll på allt runt Sigge, men inte hur du, Sigge, faktiskt mådde på insidan. Men för 5 år sedan ungefär, våren 2019, så visade det sig att Sigge hade gått in i en jättedjup depression. Och du sökte på nätet på olika sätt att ta livet av dig på ett bra och smärtfritt sätt. Ja. Du ville inte leva längre, tyvärr. Och vi försökte ju stötta dig jättemycket med att vara fysiskt med dig, att prata och umgås dygnet runt, kändes det som. Men det hjälpte liksom inte. Du kom inte ur depressionen. Så av någon märklig anledning så är ju faktiskt den här kontaktannonsen på LinkedIn vägen tillbaka för dig, Sigge. Det här är för 4 år sedan kanske, och annonsen som jag satte in löd så här liksom: sökes CSGO-lärare, proffs eller ex-proffs. Finnes kille 13 år utan all tid i världen. Man kan ju undra varför en förälder publicerar så utlämnande och privat kontaktannons där på ett forum där alla faktiskt kan läsa det. Men under din svåra period så har det varit ett fåtal saker som du, fåtal tillfällen kan man säga, eller miljö där du har känt dig lugn och trygg. Och det har varit vid din dator, spela spel eller kolla på YouTube eller något liknande. Så att vi vill liksom få träffa någon eller någon som kunde få dig att komma ut ur din depression och ensamhet. Det var vårt sista desperata försök. Och då kan man ju fråga sig, fick vi några svar på den här annonsen? Självklart fick vi det. Nästan direkt fick vi kontakt med Martin och Mattias från Blekingelaget i Ronneby. Så att Mattias, eller Kvarten som han egentligen heter, blev Sigges Counter-Strike-mentor och coach. I samma veva så fick vi även kontakt med 2-3 streamers som hjälpte dig att komma igång med din streaming. Och det var Chelsea och Magiska Abbas, men framförallt Niot. En otroligt fin kille uppe från Stockholm. Och i och med att Magiska Abbas och jag, Chelsea, streamade för Lilmix, så det är naturligt att du hängde med dem lite i Lilmix-gänget och spelade Counter-Strike och andra spel, och sen blev du faktiskt även officiell streamer. Och sen blev du ju inbjuden till Malou efter 10 för att berätta hur e-sport, gaming och streaming faktiskt räddat ditt liv. Det var nu jag blev Sigelito. Jag har ju blivit mycket mer självsäker genom att visa upp mig när jag livestreamar. Och det kan jag garantera att förändringen är helt otrolig, Sigge. Ja. Helt otrolig. Min sociala fobi och OCD är ju nästan borta. Mm. Och det påverkar inte
något, inte mycket längre. Hur, ja, det påverkar inte längre mitt liv lika mycket som Nej, det det har inte gör kontroll typ. över ditt liv. Nej. Och det är också kul att kunna vara lite av en idol och förebild för andra i liknande situation. Jag tror också att jag har en möjlighet att kunna jobba med spel och streaming i framtiden. Det hoppas vi jättemycket på. Ja. Det hade varit superkul. Ja, mitt liv har ju förändrats jättemycket efter kontaktannonsen på LinkedIn. Men jag som känner Martin vet nästan att han aldrig är nöjd på både gott och ont, men mest på gott. Ja, det är nästan Ja, bara gott. bara gott, inget ont. Han vill göra mer saker för mig. Han ville att jag skulle ha ett eget lag att spela med också. Så han startade CSGO-laget Paraghost. Japp. Kan du presentera laget lite? Ja, det här är mitt CS-lag, Paraghost. Vi är fem killar, alla med samma sjukdom, Duchennes muskeldystrofi. Till vänster är det jag, Sigileito. Sen är det Malmen. Sen Kvister, RS och Loggan. Jag är yngst 16, snart 17 år. Och Malmen är äldst, han är runt 67. Jag Jag är tror till och med att han har blivit 28. 28. Så Men jag är... vi får kolla upp, vi får faktakolla det Ja. senare. Vi försöker träffas ungefär 1 till 2 gånger i veckan för att träna CS. Och 2 gånger varje år så tar Martin med hela laget plus assistenter till ett spelevent i Jönköping och Stockholm. DreamHack Summer och DreamHack Winter. Japp. Men Papalito är fortfarande inte nöjd. Det är svårt att vara nöjd. Att ha ett eget para-e-sportlag är ju otroligt coolt. Det är ju nästan så coolt som att man inte behöver göra mer. Men samtidigt så det kändes att det fanns mer att göra. Så sedan 2 år, drygt 2 år tillbaka, så driver jag även en para-e-sportsorganisation, icke vinstdrivande, som riktar sig endast till gamers med olika typer av variation. Det finns en hemsida där vi presenterar visionerna både för organisationen och laget. Det skulle vara jättekul om vi kunde hitta fler lag som ville vara ute och vara på de här eventen. Och sponsorer och partners har vi hittat också så att vi verkligen kan genomföra allt det vi vill. Så för att ge er ett smakprov på hur det kan se ut, det här från DreamHack Winter 2021 i Jönköping. I främre leden så är ju Paragos-spelarna och alla använder elrullstol. I bakre ledet så är det assistenter och medhjälpare, någonting som vi har valt att kalla för Paragost Groupies. Och varje spelare i laget behöver ju 2 till 3 assistenter. Så det blir alltid mycket folk som ska administreras. Och när vi åker någonstans så är det ju alltid mellan 16 till 20 personer. Ja. Så det är mycket logistik att tänka på så fort vi ska ut och resa. Och avslutningsvis, det ska finnas en video från vår turné i Tyskland tillgänglig och det är från sommaren 2022. För då blev nämligen Paragost nedbjuden till Köln i Tyskland som VIP-gäster till världens näst största Counter-Strike-tävling Av DHL. av DHL ja, och ESL. Och det är ju EM Cologne 2022 som det var. Och om ni tittar på den här videon så tror jag det sammanfattar väldigt mycket varför vi håller på med det vi gör och varför det är så viktigt att alla, oavsett liksom
funktionsvariation får en möjlighet att komma ut och visa upp sig, för att det skickar så otroligt fina och tydliga signaler till omvärlden att vi är här för att stanna, och det här med lika värde. Så då avslutar vi med från Oss oss alla. två, alla, till er alla som tittar på det här. Ha det super, superbra och ta hand om varandra. Hej då! Ha det så bra.